Hej mina vänner, idag så öppnar jag båda Satisfyer adventskalendrarna. Jag vet att jag brukar öppna främst skönhet och smink adventskalendrar, men ni har bett i flera år om att jag även ska öppna lite vuxenkalendrar, och i år tänkte jag fuck it, låt oss. Så jag beställde hem båda varianterna på Satisfyer. Det här är den lite dyrare varianten, och sedan så har jag redan öppnat den lite billigare. Den här lite dyrare kostar 1599. Och den lite billigare kostade 999. Så inte riktigt dubbla priset, men nästan. Så jag är väldigt taggad på att öppna den här. För er som inte vet det, Satisfyer är ju det här märket då som har den otroligt berömda lufttrycks vibratorerna, för de har lite olika varianter. Och de har massa annat i sitt sortiment också, men det är framförallt Satisfyer, alltså lufttrycksvibratorerna, som de är kända för. Så idag tänkte jag att vi skulle öppna den här. Om du inte är över 18, du kanske inte ska kika på den här videon. Den är för en mer vuxen publik. Och jag säger det igen, jag sa det i början av förra videon som jag hoppas att ni har tittat på. Jag kommer inte prata jättemycket om mina preferenser, och ni behöver inte tänka någonting på vad jag säger om preferenser och tycka om och lalala. För att jag är i en relation sedan nästan 10 år tillbaka. Och han kanske inte vill att jag ska prata om vad han föredrar jämt och sådär, alltså så, ni förstår. Med det sagt så, jag tycker inte att sånt här är jobbigt att prata om, men jag måste däremot valsa runt väldigt mycket ord. Jag tror att jag bröt om ganska mycket i förra öppningen. Det blir bara så när jag pratar omkring vilt och fritt liksom. För att annars kommer den här videon ett att plockas ner, eller två demonetize, alltså att jag inte tjänar några pengar på dem. Och jag har ju köpt de här kalendrarna själv, så att det skulle ju vara roligt att tjäna några pengar på dem. Oavsett så lämnar jag en reklamlänk till båda de här två under videon om ni är sugna på en. Vuxenadventskalendrar är väldigt väldigt roligt. Jag och Fredrik har haft något liknande koncept, inte de här alls. Några tidigare år när vi var lite yngre. Men jättekul koncept, och jag tycker att det är jätteroligt vare sig man är i en relation eller inte. Jag skulle säga, eftersom Satisfyer är väldigt fokuserad på den kvinnliga stimulansen, så tror jag och tycker jag att de här är mer lämpade för kvinnor. Men det betyder inte att den inte kommer passa perfekt till par eller till män. Men eller någonting annat givetvis, eller någon annan givetvis. Men ni förstår vad jag menar. Så låt oss hoppa in. Som sagt, jag är snuvig, snorig, hostig. Det gick ganska bra förra videon, men jag ber om ursäkt, och ni får tyvärr stå ut, för annars kommer ni inte få en video på hur länge som helst. Jag känner mig pigg nu, men ni hör ju hur jag låter. Så låt oss hoppa in i lucka nummer 1 i den lite dyrare kalendern då. Jag hade några negativa saker att säga i förra videon, men generellt en väldigt bra kalender, speciellt för 1000 spänn. Satisfyer är inte jättedyr, så är ni, vill ni bara ha en Satisfyer, köp bara en Satisfyer. Men om ni är sugna på att testa lite annat, så tycker jag att en kalender är ett perfekt tillfälle. Om ni inte har testat en Satisfyer, så kan jag säga att jag tycker att ni borde göra det. Nu ska vi se här, i den första, den här fick vi också i förra kalendern. Jag kommer referera lite så, jag är ledsen. Det här blir inte helt spoilerfritt mot den andra kalendern, för att jag har inte så mycket att säga om allting, och jag vill inte att det ska bli för tråkig video, så ni får tyvärr leva med det. Så spoilervarning hela den här videon på förra Satisfyer. Vi fick den här även i förra, jag trodde att det var typ en massageolja slash lubricant slash, vad heter det, glidmedel i liksom stelform, men det är ett ljus. Och jag har ingen aning om vad det doftar, så det är ingen idé för mig att öppna den en gång till, för att jag är snuvig. Så ett litet ljus i första lådan. Jag hoppas att de inte är för lika. Alltså inte för att jag tror att man behöver båda oavsett, men det blir lite roligt, tråkigt där uppe i tvåan. Lite tråkigt för er att titta på samma video två gånger, eller? Sen har vi en vibrator. Och det här är en minivibrator, eller vad man ska säga. Satisfyer är ändå ganska stor och kanske inte alltid så smidig om man är iväg och så. Det är en batteridriven sådan, open, som man stoppar i batteries. Personligen så föredrar sådana man kan ladda upp, men smidigt. Det är en lite speciell form på den här, jag kan inte riktigt svara på vad de, alltså det brukar finnas en tanke med olika former på olika vibratorer, men jag vet inte helt säkert vad den här är tänkt till. But you know, it vibrates, so we like it. Det är så det funkar, hörni. Så är det. Det finns några stora här i mitten. Jag vill gå till dem! Jag gillar inte trean. Där! Jag hatar... förlåt mig.
Jag hatar när det är blandat siffror och bokstäver. För jag kan inte skanna då. Jag stannar på varje, annars är jag duktig på att veta vad jag söker och skanna bara. Eller ja, duktig och duktig. Ni har ju sett mig öppna adventskalendrar innan. Men jag tycker jag har ett fungerande system. Vad funkar inte här? Nästa produkt är handcuffs. Små, små, luddiga fängslen. Till fänghuset. Med små nycklar i. De här är också någonting som också är bra är att de har väl ett säkerhets... Nu ska vi se här. Ja. De har ett säkerhetsgrej för de här är billiga alltså. De här. Är man lite hårdare så kommer man att slita sönder de här. Ja. Det blir jättebra. Kul grej. Väldigt underskattat skulle jag gissa. Jag tror att det är många som skulle gilla den typen utav... Ja, jag ska inte säga vad ni gillar. Ja. Så jag tycker aldrig att saker är obekvämt. Alltså jag är inte en obekväm person. Och jag pratar mer än gärna högt och lågt med alla runt omkring mig. Om sex och preferenser och så. Men det är lite konstigt. För att jag vet inte hur många av er som är pryda. Fattar ni? Alltså pryda är inte någonting dåligt. Pryda, privata... inte vågat testa. Nej. You do you, boo. Om det är så att du är den senaste kategorin, inte vågat testa, då kan en sån här kalender vara en väldigt rolig mix och start för någon att liksom börja testa någonting annat med. Det här är lucka nummer 4. Och det här gillar inte jag i kalendrar. Alltså det kan jag säga direkt utan att ha öppnat speciellt många eller haft speciellt många vuxenkalendrar. Det här är... Vi kallar det kläder för jag är ganska säker på att det är vad de vill säga det som. Men det är alltså en typ en rem eller vad heter det, en rep bikini eller baddräkt typ. Nej, jag vill inte ha det. Jag vet att det där är någonting som väldigt många tycker om, men personligen, precis som jag sa i förra videon, köper jag en vuxenkalender för att testa mycket nytt eller du vet så här. Det handlar kanske inte ens om att man vill testa allt det här, utan det kanske handlar om att man vill ha möjligheten att testa det och så får man känna om det är för en eller inte, förstår ni? Allting behöver inte vara någonting man testar. En del saker kan vara så här bara, jag vet inte vad, det här är nog inte min grej, och sen så går man vidare från det, men då vet man. Det tror jag är en jättestor grej, att man inte, man tänker väldigt mycket på saker för att man inte vet. Så är det med det. Men jag gillar, alltså inte den kalender. Här är någonting tungt igen. Det är en lubrikant. Det är en orgasm gel lubrikant. Och jag pratade om det lite i förra videon att jag är ju väldigt, väldigt torr och väldigt, väldigt känslig. Jag är torr i munnen, jag är torr på alla slemhinnor på hela kroppen. Jag är torr mellan fingrarna, jag är torr i hår. Alltså jag är torr överallt. Så torr du kan bli, har varit hela mitt liv. Och det betyder att jag är lite, lite rädd för såna här... orgasm gels, cooling gels, warm gels. För att det inte är säkert att de skulle göra ont, men jag är rädd att det ska göra det. Så jag har inte så jättemycket erfarenhet av det, för att det är någonting som verkligen, det avtänder mig för att det gör mig lite rädd. Men jag tror att det är många som tycker om. Gud, den här gick mycket långsammare än förra. 10, 22, 6, 7, 7, 7, nej 6. Six är en stor. I like him. It's like sex Santa Claus. Satisfy your endless fun. Jag vet inte ens vad jag ska säga, för jag har ingen aning om vad jag skulle använda den här till. Jag gissar ju att den vibrerar... Okej, den vibrerar jättemycket här uppe och lite mindre liksom här nere. Okej. Den vibrerar jättemycket. Okej. It's a keep for me, men jag ska bara ta reda på vad den gör. Fick jag ingen instruktion i den här. Det här är ju då en utav Satisfyers mer, alltså deras riktiga verktyg. Förstår ni? De här typ lite vibratorer och sånt, det är liksom framtaget eller så för kalendern. Men det här är den riktiga lyxiga silikonen. Det är Satisfyer, har den riktiga laddaren, allt sånt där. Jag har några olika varianter utav Satisfyer, även om det är originalet som är liksom top notch. Men jag... What am I supposed to do with you? Jag är säker på att vi kommer bli vänner. Jag ska bara ta reda på
hur vi ska bli vänner först bara. Oh my god, so exciting. Seven. Om ni hittade på förra videon så slängde jag den här åt Fanders förut. Alla luckorna på golvet. Jag ska inte göra det igen, tänkte jag. Det här är... jag hade kunnat låta en del av de här sakerna ligga kvar från förra kalendern, så slipper jag plombera upp dem. Jag tänker inte göra det igen. Ni kan se exakt hur det ser ut. Det här är en sån här som är lite hårig här, som man kan tickla med, typ det här, tisa lite på alla möjliga ställen på kroppen. Liksom för att tingle tingle. Very popular. I know. 8. Jag ska bara se hur ostadig du är. Ja, det går ganska bra så länge. I lucka nummer 8. Jaha, det här är nog... det här är piskan igen. Inte helt konstigt att de överlappar varandra för övrigt. Tanken är inte att du ska ha två stycken såna här... två stycken kalendrar, alltså från samma märke. Ta två olika i så fall. Om det är så att ni inte tycker att en sån här räcker. Men det här är alltså en piska. Var försiktiga. Det går att göra illa någon ordentligt med det här. Eller var försiktiga först. Sen kan ni göra vad ni vill. Ni är förhoppningsvis vuxna människor. Men var försiktiga först att ni inte gör illa varandra, hörni. I lucka nummer 9. Gud, vilken rolig december vi ska ha, hörni. Ja, eller för mig blir ju, börjar ju julen redan idag då. Och, alltså jag har Lyko och är ganska snabb leverans. Den här säljs säkert på fler ställen än Lyko. Jag har bara köpt den där. Jag är övertygad om att de har ganska snabb leverans. Så ni kan ju börja ert julfirande också redan imorgon om ni vill. Det här är en analdusch. Och nej, jag tror inte jag får säga det ordet. Fuck. Och det får jag inte heller säga. Här är peggen, okej. Det här är alltså en... Alltså jag är ledsen, men jag vet ärligt talat inte så mycket om de här. Och det är inte för... det spelar ingen roll. Men alltså, jag vet faktiskt inte. Men det är en dusch för rumpis, liksom. För aktiviteter där. Och... det här är lite, jag har inte sett in just sån här variant innan. I don't know. For show. Var det på 12-10? Är vi på 12? Vi är bara på 10. Fan, vi är skitlångt borta, hörni. Det här kommer vi ta hela dagen. En analvibrator. Nu sa jag det igen. Skitsamma. Analvibrator med silikon. Det här är också Satisfyers. Nej, Ace. Det måste ju typ vara deras typ billigare märke, eller vad man ska säga. Det här är ju onekligen, funkar säkerligen för kvinnor, men den här är ju onekligen utformad för män, för att stimulera G-punkt och, vad blir det då? Och så, utanför liksom, väggen mellan penis och rumpa liksom, tror jag. Det är inte bara kvinnor som kan använda vibratorer, helt klart. Lucka nummer 12, nu är en stor igen. Åh nej, det var så här det hände sist, hörni. Ajaj, nej, 11, nu håller jag på att fuska. Åh jävlar, fusk, det var bara för att jag såg den stora. Här har vi också, den här fick vi också den förra då. Och det här är en vibrator med en minivibrator som har batterier i sig. Med tre stycken små huvud. Och sen är det liksom... jag vet liksom inte riktigt. Jag måste liksom ta reda på hur det här funkar lite mer. I don't understand, but it's a mini vibrator. Nu ska vi se här, åk inte ut. Oh, det här kommer att sluta så jävla dåligt, den här är jättetung. Det är en flaska champagne till mig i den här. Jag känner på mig. Det är inte en flaska champagne. Men vad är det då, den är skittung. Satisfyer for men! Nej! Det är alltså en... vad heter det? Vad brukar man kalla det? Det är... oh my god! Jag har aldrig sett den på riktigt någon gång. Det är alltså en... hur ska jag formera... Hur ska jag... Ni får gissa, tror jag. Använd eran... Men gud, imagination. Jag kan inte säga några av de här orden, men det är alltså för att stimulera männen. Och man då kan... ja, kunde vi inte ha fått en liten instruktion på den här? Det här är inte riktigt min... var det i den här lådan?
Den heter i alla fall Satisfyer Men 1. Och jag tror att ni kan gissa. Och här på sidan så är den mjuk. Ha. Då var det julafton för fler än magisen i år då. Vad roligt. Jättekul tycker jag. Som sagt, jag tror att det är väldigt många par som köper en sån här. Så nu du, kommer det gå åt helvete. Nu. Okej. Så gör vi nu. För den kan inte åka ner igen. Katastrof. I lucka nummer 13. Ja du. Ögonmask. Också underskattat skulle jag säga. Okej, den här var ju lite. Jag tänkte att det var en ögonmask. Den här kan vi använda när vi cosplayar, hörni. Det är ju snart Halloween. Jag kan inte ha fransarna på mig den här. Men, jättefin mask. Men, jag vet inte. Men, jag trodde det var en blindfold alltså. Det var det jag menade, underskattat. Nu får vi lägga på ett koll. Vi kan inte sitta här och prata hela dagen, hörni. Även om jag hade kunnat sitta och prata om det hela dagen. I lucka nummer 14 så är det en penisring av silikon. Förlåt. Jag kan inte sitta och klippa varje gång jag ska hosta, hörni. Eller... Här är det verkligen inte en storlek passar alla. Nej, nej, nej. Jag tror att man kan liksom ha den som en, förstår ni, som en julgran. Eller så väljer man den som passar bäst i storlek. That's nice. Jag älskar att jag sitter och tänker hela tiden. Säg nu ingenting om Fredrik. Prata ingenting om Fredrik. Ingenting om vad vi gillar. Ingenting. Det är bäst så. Och sen är ju jag och Fredrik givetvis inte gifta oss. Och vi håller inte på med sånt här. Men ja. Lucka nummer 15. Där har vi Christmas Cookie Massage Oil. Och den fick vi även den i förra. Jag kan säga det att jag vet inte hur de doftar. För jag är så jävla snorig. Men Massage Oil is all good. 16. Nu har vi mer. Åh oh, nej. Det här är ett par. Strumpbyxor tror jag. Alltså jag har två kompisar. Åh! Oh! Det är med Easy Access hörni. Okej. Okay. Det är alltså strumpbyxor som går hela vägen upp. Och så är det Easy Access. Mellan bena. Ja. Jag kommer inte i dem där. Det står också på dem att det är STL. Och tro mig, jag är inte inom L-spannet för Satisfyers Penthouse står det till och med på dem. Men jag tror kanske att det är märket. 17! Den är tung igen. Där har vi en olja tror jag. Där har vi en anal relax fluid. Och alltså jag får inte säga det ordet. Nu är det kört. Det blir inga pengar till magasin på den här videon. Se det som en treat. Extra treat for you guys. Som har längtat efter det här. I så många år. Oil och fat free water based care product. You do you boo. 8. Nej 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 18. Oh, här har vi diamantpluggen igen. Då var det här med plugga då. Jag kan säga det här nu. Det har inte jag något problem att säga. Det är inte min grej. Eller det kan jag säga att det är förresten. För jag har aldrig testat. Men jag får panik bara av tanken. Så. Men det här är en metallplugg. Och sen är det en diamant på sidan. Och jag skulle kunna tänka mig att ha den här kvar för att det är en diamant. That's pretty. That is really pretty. Som sagt, jag pratade om det lite i förra videon med den här lösa vibratorn. Allting som skulle kunna tänka sig att fastna någonstans. I'm out. Time out. Borta. Tjup. Panik. Jag skulle få på riktigt. Inga, jag skämtar inte. Jag skulle få en panikattack. Because I would never. För panik. I lucka nummer 19 så är det. Ja, det är det här. Det är det här ju då. Det står ju då silikonsliv mitt noppen. Det är allt som jag får. Och det här måste ju då vara en. Det här måste ju vara ett fängelse för penisen. Alltså den här, jag kan inte komma på någon annan rimlig användning för den än att det är ett fängelse för penis för att stimulera då. Men då skulle jag återigen, du vet, tänk om den fastnar i mig. Eller vad det nu är. Någonstans. Nej, jag vet inte alltså. Skeptisk. Skeptiker här. Jag är... Oj då, jag hoppade över. Nej. Vad är det här då? 22. Okej, jag hoppade inte över någonting. 20. Jag är ledsen att jag är en sån party pooper och tråkig. Men nej, panik. Oj. Clamps är det här. Jag har då allt sett 50 Shades of Grey, hörni. Det här är nippelklämmen.
mitt krit... Oh. Det är klämmor för alla ställen. Oj, oj, oj. Oh. Mm. Ja. Alltså jag tänker... Det kan ju inte göra mer än ont liksom. Tänker jag. Det var ju lite roligare grej tycker jag än de grejerna som var i den andra kalendern. 21. I 21 så har vi fått... Här är också sett i Sverige. En G-punktsvibrator. Oh, förlåt. Åh, gud, förlåt så mycket. Jag blev helt till mig. Jag bara skojar, jag måste dricka lite. Den här hostan kommer bli min död. Nu ska vi se här. Det är alltså en G-punktsvibrator. Ja. Alltså jag tycker att det är jättekul att alla vibratorer och sånt inte bara är direkt marknadsfört till kvinnor. Eller liksom tänkt att det ska bara vara till kvinnor. Men jag vet ju inte. Jag gissar ju att den här är till män. Men det, nej. Aj fan, den är så här inuti alltså. Det är nog kanske för kvinnor. Jag vet inte. Men den är fin. Super pretty. Väldigt len. I like that for us. 22. Där har vi en till Winter Magic Massage Oil. Älskar massageoljor. Även i ett icke-sexuellt. Bara som massage liksom. That is nice. 23. Åh, här har vi ägget igen då. Det här är då The Naughty Masturbator Egg. Jag kommer inte riva upp den här. För att det här är som ett hygiensil här. Men om ni tittar på förra videon så visar jag lite hur ett kan se ut. Det här ser lite annorlunda ut. Den här är mer räfflad på insidan. Tänk typ silikonpinnar på insidan. Och för er som inte vet då så är det här en... ett hjälpmedel kan man väl säga. För den manliga njutningen. Om man inte då bara vill använda händer eller så. Och det är helt enkelt en liten silikonägg. Som man trär över. Ja, jag kan inte, tyvärr inte beskriva mer än så. För att då är den här videon körd. Men. Väldigt populärt. Otroligt underskattat. Finns otroligt billiga alternativ på typ Apotea Meds. Alltså you name it. Go for it. Nu är det väl satisfying då. Jag vill se vilken färg vi fick ut här. Vi får samma. Nej. Jo. Det är en Satisfyer Pro 2 då igen. Jag hade ju inte behövt slita bort hygiensilen. Det är säkerligen. Ingen av de här grejerna vill jag bara säga. Kommer att hamna i ge bort högarna till er. Inte bekväm med det eftersom jag aldrig kan verifiera 100% säkert att folk är över 18. Och det känns bara obekvämt. Utan mina vänner och bekanta får innehållet i den här. Men här är det då alltså precis som jag pratade om i förra videon. En Satisfyer Pro 2. Och Satisfyern är ju då en... jag vet inte om man säger lufttryck. Luftsugpropp. Klocka. Ingenting låter bra. Men det är alltså en produkt som... Är den helt vattentät alltså? Ha, did not know. Men det är alltså en vibrator, man startar den så här. Ni kan höra den kanske, den brukar vara lite laddad. Ja! Nu kör jag på högsta då. Det är alltså, den suger helt enkelt där. Vart du än placerar den så att säga. Och om ni inte någon gång har använt er av en luft med en partner eller själv, gör det. Det finns massa varianter om ni inte tycker att Satisfyern är någonting för er. De finns också att köpa separat givetvis. Och det finns andra märken som Womanizer och massa så. Vad jag ska säga om den här kalendern. Det är stor skillnad på 1599 varianten och 999 varianten. Alltså väldigt stor skillnad. Jag skulle 100% köpa den dyrare varianten om det är så att ni är sugna på en. Framförallt skulle jag säga om ni är en man eller om ni har en partner. Eller en man, om ni har en penis eller har en partner med en penis. Så skulle jag definitivt ta den här istället. Mycket bra kalender. Väldigt rolig. Tror väldigt många skulle tycka om den. Det är inga liksom så här
Det är inga cray-cray åt något håll. Det är roliga, användbara grejer i nästan alla luckor. Några luckor, typ som den här jävla, jag vet inte. Eller, jag ska inte säga så här. Jag ska inte säga, åh nej jävla. Men för mig blir det så onödigt eftersom jag aldrig skulle kunna få på mig den. Även om jag skulle ha blivit intrigued av själva produkten. Förutom Satisfyen i topp så tror jag fan den här alltså. Kommer att gå hem hos folk. Ska jag säga. Ja. Och så var det med det hörni, men jättekul att den här, jag skulle gärna kunna tänka mig öppna fler 18 plus kalendrar. Men då, jag vill bara kolla så att klimatet känns ok i kommentarsfältet innan jag lovar det. Att ni inte är sjukt obekväma och så. Så blir det bra med det. Tack för att ni kikade idag, så hörs vi igen i min nästa video.